Jesper Adolfsson, hjärtligt välkommen till Listerlandet och till Mjällby AIF. Stort tack. Hur är känslorna just nu? Hur känns det att vara här? Nej, det känns jättebra att allting äntligen är på plats. Det ska bli kul att få dra igång med laget. Hur har processen sett ut? Varför blev det Mjällby AIF för dig? Nej, det har gått väldigt snabbt allting. Det hände bara på några dagar. Jag fick min agent berättade att Mjällby var intresserade och det var inget att tacka nej till, det var bara att köra. Trevligt. Om du skulle beskriva dig själv som fotbollsspelare för de som inte känner till dig. Du är mittback, men lite mer på djupet än så. Egenskaper eller? Ja. Framförallt bra uppspelsfötter, både i det längre och det korta passningsspelet. Ganska klok. Hjälper gärna mina lagkamrater och ha deras ryggar så mycket jag kan. Ser du själv din roll i Mjällby? Får du snackat någonting med huvudtränare Andreas Brännström nu inför flytten här? Nej, jag har inte hunnit göra det ännu, tyvärr. Om du ska gå lite snabbt in på din karriär, hur har den sett ut från in i proffslivet, om man säger så, in i elitfotbollen? Jag började i en liten håla utanför Växjö, Lessebo. Spelade där tills jag var 14-15. Gick till Kalmar FF några år i ungdomslagen där. Sen flyttade jag upp till Stockholm och spelade AIK under min tid i gymnasiet. Sen 2 år i division 1 i Motala. Sen 1,5 år i Västerås och nu är jag här. Trevligt. Vi snackade lite utanför dig och jag innan. Och du nämnde att du känner någon i laget innan. Vem är det du känner i laget just nu? Samuel Brolin och Albin Mörfelt har jag spelat ihop med i AIK. Härligt. Hur taggad är du på att dra igång och få spela fotboll här på Strandvallen? Det ska bli superkul att få spela Allsvenskan för första gången. Det har varit mitt barndomsmål sedan jag var liten och nu är jag äntligen här. Då säger vi stort grattis och lycka till i Mjällby-tröjan. Kul att ha dig här. Stort tack.